Över, mycket folk. Stopp. En MC som drar in i Brunsbo. Kom. Ja, det är pappa. Just nu precis vid Terma vid torget, Brunsbo torg. Kom. Vatthjälm, ryggsäck, jeans. Kom. Går ut mot tandellen. Kom. Ja, det är pappa. Skötsen nu då. Stora ramellen, går höger på Stackaplan. Helikoptern, är du med, kom? Ja, jag menar, jag bara lyssnar på dig, jag bara matar på dig, kom. Lilla uppläggen, kom. Ja, jag menar, vi kommer snart. Lillöksvägen på oss riktigt mot Lillhagen. Ska vi se om jag har på visuell här. Han går bort mot Hornbach. Kom. Ja, då har vi den i sikte. Är någon som tar med 5-0 där? Nej, men jag är kvar här. Ja, den går mot Tuber. Ja, det var en med grå ryggsäck där om det stämmer. Blå jeans. Ingen skylt bak. Ja, men den har vi. Tar vi. Han går vänster i cykelbanan bort mot Backaplan. Kom. Och matar du på positionen så länge du kan där MC och vill där. Deltavägen kör den på nu. Det blir tillbaka mot Brunnsvalet. Och mot Backaplan, Deltavägen. Om du kör rakt fram MC så kan du igenskjuta. Vi håller i överfarten mot berättelse här, järnvägen. Tänker du bättre nu i positionen där, kom? Nej, men vi matar på södra deltavägen. Södra deltavägen kör den. Kommer ut på Backavägen. Tar höger Backavägen mot stadium och övrigt där. Rondell, Svedenborgsgatan. Rakt fram, rakt över Hjalmar Branting. Tar höger, längs med spårvagnsspår. Vänta. Han går över järnvägsspår, en polisbil har den framför sig. Han kör på spårvagnsspår kör han nu mot trafiken i princip där. Hjalmar Brantings leder nu då gatan mot Biskopsgården. Vi har inget regn, ingen regnfot på vänsterna, kom. Nej, såg inte ut att ha någon sådan. Höger är på Gustav Dahlén eller vad det blir där, vänta. 40-20 kommer jag kapta idag. Vänster Långängen, kör på Långängen. Långängen fortsätter han på, passerar Trädesgatan. Vänta. 40-80, visuell, vi ligger bakom i nuläget. Ja, den drar ifrån oss fort som fan. Nu tappar den, det ser ut som att fortsätter mot Visselgrensplatsen. Då tar den höger, jag tror det blir Nordanvindsgatan. Vänster in på Östanvindsgatan. Höger.
höger på Sockenvägen. Börjar lugna ner sig lite, förhoppningsvis har han inte koll på oss. Killen har svart jacka, blå jeans och vita skor och svart hjälm, en grå ryggsäck. Fortsätter på Teologgatan, Teologgatan norrut, nordlig riktning. Passerar är vi Fyrklöversgatan, vänster. Då snurrar vid Fyrklöversgatan 64. Tog vänster där. Snurrar där. Passerar 76. På väg bort mot Biskopshållet. Vänta. Snurrar på mindre vägar. Här kommer vi på någon gång och cykelväg. Höjd med Björlandavägen, tog han vänster västerut, köper en gång cykelväg längs Björlandavägen västerut, kommer ut vid Klövervallsgatan, kör över korsningen, når ut på Klövervallsgatan, vänster Astrid Lindmansgatan. Kör under en fastighet, ett garage där. Så fram med patrull där, vi ska se så att det fortsätter där. Fyra Bjurslättstorg, nummer fyra fram där, under taket där. Ja, det är två patruller där. Han fortsätter på Arvid Lindmansgatan, han kom ut där. Han går tillbaka österut på Arvid Lindmansgatan, kör han. Radiobilar körde nog åt fel håll där. Han kör på Arvid Lindmansgatan, kommer ut på Wieselgrensgatan. Korsar Wieselgrensgatan in på Nansensgatan. Kör i riktning mot Lidl. Och tror att han är på Nansensgatan. Vänta. Blåsipsgatan passerar Nansensgatan fortsatt. Österut blir det väl där, ja. Han är framme vid Lidl ungefär. Kommer in till rondell där vid Björlandavägen. Kör på gång cykelvägar. Och riktning, vänta, de har tagit massa maskiner och sånt, kör han vid gång cykelbana nu. Massa grävmaskiner. Då är jag inne på, jag missade lite det här, Ångpannegatan, han tog vänster och är inne tillbaka riktning Lidl. 51-41-30, ni ligger bra där närmast Ångpannegatan, 51-44-10, ta rakt fram med rondellen Ångpannegatan till höger. Tänker om vi bara bussen ni har honom fram till den högra sidan, buss där, har ni honom där. Om vi bara väntar ut av den här gubben och håller oss i närheten hela tiden, så tar vi han så fort han stannar där. Sen har vi inte fått beslut från VB. Helikoptern följer, inga radiobilar bakom, endast MC. Övriga får försöka ringa in. Jag vill ha MC bakom och helikopter ovanför. PC, gick du? PC, jag har fattat. Övriga patruller följer. Försöker hitta bra position.
Ja, jag ska försöka hjälpa er så gott det går. Men den går väldigt fort så det är väldigt svårt. Men jag försöker hjälpa er. Ja, jag ska hjälpa er. 29-20 på väg. Strax på Björnvägen. Holjöriskasan. Ja, från helikopter och Lupinvägen. Månvindsvägen är den inne på just nu. Kör mellan Villor. Och Aglejavägen. Han verkar ju vilja köra tillbaka mot Björlarnavägen hela tiden. Så att ta på positionen där. Han verkar... Vänta. Han är inne i något nytt område bakom. Han kör på en småväg upp på en berg, på en stig här. Vänta, kommer bort mot Häckens fotbollsplan här snart. Någon buss in där fram till Hällskriftsgatan 11. Han står under trädena. Nu kör han vidare igen. Såg han i värmekameran här. Han tar vänster Hällskriftsgatan. Han kör på gräsmatta bakom Hällskriftsgatan nummer 10. Har lite problem där nu. 51-44-20, jag vill in emot Sätta Dansvägen. Då kommer ni bra där. MC vänster, om du kan. Parkeringsplats, Lätta Damm, gatan 10 ungefär. Har problem med MC'n där, ser det ut som. Fick igång den igen. Kör tillbaka, Lätta Dammsgatan, där är han och snurrar just nu. MC'n, du som står still, har honom, kommer han bakom dig här just nu. Han går mot Lätta Damm-området. MC'n lägger tydligen rätt bakom där. Han kör Slätta Damm, längs med Slätta Damm på gångväg. Eller på väg mot Björlandavägen, det blir ändå, eller vad det blir va? Nej, upp mot Norrumshöjd och Tuve blir det. Slutet av Slätta Damm just nu. Ja, här är kosten 5-0, så har vi även MC Nordost med 51-39-50. Och jag ligger i Björnlandavägen, hittar dock inte jättebra. Han fortsätter runt sjön, han fortsätter runt hela sjön. MC'n tillbaka där. 51-29-20, ta till vänster så går han mot ditt håll. Till vänster, 51-29-20. Så han har snart kört runt hela sjön, men där tar han höger upp på en i terrängen. En tvär höger. Den västra sidan har slättat han. Kommer jag möta honom då? Skiter det. Nej, ingen aning. Vi återkommer snart. Lägg högervarv, man. Ja, han körde vänster, va? Johan. Vänta. Ska vi se. Tolerhetsvägen han är ute på.
Säkerhetsvägen. 6650 drar höger mot Umeå. Kommer du på Björlandavägen, rondell Toleredsvägen. Gick rakt över rondell Björlandavägen, kom in på gamla Björlandavägen. Och det går då lite sydväster. Kringelgatan. Då är 5950 mot nordost, du närmast. Vänd om där, går mot Björlandavägen, Arvid Lindmansgatan. Och där tog han höger. Han är på Toredalsgatan. Kör västerut Toredalsgatan. Tog han vänster där på Sankt Olofsgatan. Vänster Sankt Olofsgatan. Vänta. MCM framme, håller i gärningsmannen. Ädrat, det är okej som... Mannen. Ja, det är pappat.